Saknar inte du att vara i en riktig relation? Alltså jag har inga problem med dem, det är bara att jag inte vill vara i en själv. Jag tänker på närhet och kamratskap. Fast närhet kan man få på många sätt. Men det är inte riktigt samma sak. Julia? Kom igen, du är på min sida. Nej, men jag vet inte. Jag måste ju hålla med min bro Christian här och säga att närhet kan man få på typ 1000 olika sätt liksom. Men sen så känner jag också min flickvän stirrar rakt in i mitt öra just nu, så kanske inte borde sagt det högt. Varför tittar du på mig? Det är ingenting med det att göra, så det kan vara tyst. Men varför måste du ge mig den där blicken? Varför måste du? Ska vi till taket sen? Okej. Det där är bara bullshit. Vadå? Det du sa tidigare om relationer. Det är bara en ursäkt för att inte bli sårad igen. Bara för att du har varit i några dåliga relationer så ska du inte vara i en igen. Varför håller du på att göra en sån stor grej av det nu? Du fattar inte. Vad är det jag inte fattar? Skitsamma, det var inget. Ja tack, ja, du får gärna massera mig. Jo men gör det! Ja. Vad är det? Det är ju färdigt nu. Är du säker? Alltså jag kan ju sova där. Nej, det är lugnt. Ta sängen du. Okej. Okay. Godnatt. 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 Det där var... nytt. Så det var en ingångsgrej. Jag ska hem. Vad är det som har hänt?
Skit i honom. Jag har precis världens godaste ost. Jag vill inte känna så här längre. Du måste säga något. Sluta. Du har gillat honom i 5 år. Du gör som du vill. Men du har själv sagt att du inte vill känna så här längre. Är det upp till dig? So, where do you live? Rockaway Beach. Why did you get up here though? It's such a hike. I don't know. Wait. Would you maybe like to take a walk? Sure. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Måste vi ta det här nu? Svara. Förlåt. Såklart. Du är min bästa vän. Men bara som en vän. Det var ett jävligt konstigt sätt att behandla män på. Christian. Hallå.
Figure this out.